Överslagsräkning Ibland när man är på affären så man behöver inte ta fram sin mobiltelefon och räkna med miniräknare hela tiden. Så det här är jättebra verktyg för att räkna med huvudräkning. Överslagsräkning betyder att man räknar ungefär, gör ett överslag eller räknar i runda tal. Så man behöver inte vara så noga. Till exempel här då. Ni har tre stycken plagg där. Det skulle kosta 295, 200 kr oh, Det är svårt att räkna med huvudet där. Men om jag säger så här. Det är närmast 300, närmast 100, närmast 200. Då 3 plus 2 plus 2. Nej, 3 plus 1 plus 2. Vad blir det? Nej, ungefär 600, så säger man. Multiplikation, det går bra också. Till exempel, ni har 31 gånger 58 och man säger att det... Är Använda huvudet bara för att räkna så 30 gånger 60 kan man tänka. Och så alltså, 3 gånger 6 är 18 och så har ni 2 nollor, 1800. Såna sätt är ett bra verktyg att man kunna runda, runda, runda toilet do. I so enkel som may so my so lit så so long the front so ankle so my lit sa the blair. o tare